Igår var det skolstart för många barn och ungdomar här i stan. Idag var det för mig Ansans körskola. Jag överlevde första dagen med nöden uppe. Sissi, min tjej, frågade om det var mer nervöst än inför en match i fotboll. Och det var 1000 gånger värre. Men det ska väl gå det här också. Nästa lektion imorgon, så håller borta från vägarna.